Genomgången kommer att handla om att räkna med de positiva talen. Vi har här ett räkneexempel som bygger på de hela talen. Och ja, det är bara att räkna. Vad blir det här? 5 plus 3, 8. 8 gånger 2 är 16. 16 minus 4 är 12. 12 plus 6, 18. 18 delat med 3 är 6. Rätta svaret är 6. Eller? Man kan tänka på andra sätt. Jag kanske tänker så här. 5 plus 3 är 8. 8 gånger 2 är 16. 16 minus 4 är 12. Och så tänker jag ta 6 delat med 3. Där är ju 2. Och 12 då plus 2 blir 14. Ja. Finns det fler varianter? Ja, nyss så räknade jag ut den där först för sig. Och jag kan ju också räkna ut den där först kanske. Då blir det istället 5 plus 6, för 3 gånger 2 är 6. 5 plus 6 är 11, minus 4 är 7, plus 2 är 9. Så tredje alternativet var alltså att svaret blir 9. Kanske finns det fler alternativ, men vilket är det rätta? Det kan ju inte vara så att det kan bli antingen 6 eller 14 eller 9. Nej, det korrekta svaret är 9. Därför att det finns regler som säger i vilken ordning jag ska göra de här räkneoperationerna. Om jag skulle vilja göra som jag var inne på först, att jag först skulle vilja lägga ihop 5 plus 3, eller om det är meningen att jag ska lägga ihop 5 plus 3 först, så måste jag markera det i talet. Och då gör man det med hjälp av en parentes. Den där parentesen talar om att 5 plus 3 ska räknas ut först, så jag tar 8 gånger 2 där sen. På samma sätt om jag vill att 4 plus 6 ska räknas ut innan jag gör divisionen. På det där viset. Skulle jag vilja att 4 och 6 skulle läggas ihop, så skulle det alltså stå här 8 gånger 2 minus 10 delat med 3. Och då är vi inne på de så kallade prioriteringsreglerna. De säger så här att räkneordningen när jag har den här typen av uppgifter är att parenteser ska tas först. Sen kan det också råka vara så att det finns det som vi kallar för potenser. Som betyder till exempel att det står 5 upphöjt till 2 eller någonting sånt. Det ska också tas först innan man gör multiplikation och division. Och sen slutligen kommer additionen och subtraktionen. Så parenteser, potenser, multiplikation och division, addition och subtraktion sist. Och i vårt exempel så hade vi ju från början bara multiplikation och division samt addition och subtraktion. Och då förstår vi att ordningen blev enligt det sista förslaget där. Här har vi då några exempel som vi kikar på. Första exemplet. Här har vi ingen parentes, men reglerna säger att 3 upphöjt till 2 ska beräknas först. Och vad är 3 upphöjt till 2? Jo, det är 3 gånger sig själv, det vill säga 9. 6 plus 9 minus 5 ska vi alltså skriva om det där som. Det är lämpligt att man skriver om det först och sen får vi alltså svaret till. 6 plus 9 är 15 och 15 minus 5 är 10. Nästa exempel. Här vill jag peka på, det ser lite konstigt ut, en 2 direkt framför parentesen. Men ofta så utelämnar man multiplikationstecknet sådana här gånger. Det där betyder 2 gånger parentes. Så här har vi alltså en parentes med i bilden och då vet vi att den ska göras först. Vi ska alltså räkna ut 8 minus 3 och det är ju 5. Så då står det, om vi skriver om det där. 2 gånger 5 minus 12 delat med 4. Och sen säger reglerna att multiplikation och division först och då blir det alltså 10 minus 3 och 10 minus 3 är 7. Nästa exempel. Ja,
Här har vi också liknande den första. Det är potensen som ska beräknas först. 3 upphöjt till 2, fortfarande samma sak, det är ju 9. Och vad står det då? Jo, det står 4 plus 5 minus 9. Och det blir ju 9 minus 9 och det är lika med 0. Sista exemplet. Parentesen ska göras först. Och vad står det där i parentesen? Jo, 5 minus 3, det vill säga 2. Vi skriver om det hela som 4 plus 2 upphöjt till 2. Och det blir ju 4 plus 4, för 2 gånger sig själv är ju 4. Och resultatet blir 8. Ja, det var det. Då är det slut på den första genomgången. Hej då!